Detta är vad Mose förkunnade för Israels folk i öknen öster om Jordan, i ödemarken nära Suf, mellan Paran och Toffel Laban, Haserot och Disahav. elva dagsresor från Horeb, på vägen över Seirsberg, berg, till Kadersbarnea. Det fyrtionde året, på första dagen i elfte månaden, förkunnade Mose för israeliterna allt vad Herren hade befallt honom att säga till dem. Mose hade då besegrat Amorenas kung Sichon, som härskade i Heshbon, och vid Edrei hade han besegrat Barsans kung Og, som härskade i Ashtarot. Öster om Jordan, i Moab, inledde Mose denna undervisning i lagen. Han sa, Herren, vår Gud, talade till oss på Horeb. Länge nog har ni dröjt kvar vid detta berg. Bryt nu upp och gå mot Amorenas berg och mot deras grannar i Jordandalen, i bergsbygden, i låglandet, Negev och kusttrakten. Gå till kananernas land, till Libanon och ända till den stora floden Eufrat. Härmed överlämnar jag landet åt er. Gå och ta i besittning det land som Herren med ed har lovat att ge era fäder Abraham, Isak och Jakob och deras efterkommande. Vid samma tid sa jag till er Ensam orkar jag inte bära er. Herren, er Gud, har låtit er bli många. Nu är ni lika talrika som himlens stjärnor. Må Herren, era fäders Gud, låta er bli tusenfalt fler och välsigna er som han har lovat. Men hur ska jag ensam orka med denna börda, all möda med er och era tvister? Välj kloka, förnuftiga och erfarna män ur var och en av era stammar så gör jag dem till era ledare. Ni svarade att det var ett gott förslag och jag tog ledande män i era stammar, kloka och erfarna män och gjorde dem till ledare för er, till anförare för tusen eller hundra eller femtio eller tio och till förmän inom era stammar. Då uppmanade jag era domare, lyssna på era bröder och döm rättvist mellan dem och även mellan en landsman och en främling var inte partiska när ni dömer. Lyssna lika noga på låg och hög. Frukta ingen människa, ty domen är Guds. Om någon sak blir för svår för er ska ni lägga fram den för mig, så ska jag lyssna. Då gav jag er också anvisningar om allt ni skulle göra. Därefter bröt vi upp från Horeb och vandrade genom hela den stora och fruktansvärda öken som ni själva har sett. Vi gick i riktning mot Amorenas berg, som Herren, vår Gud, hade befallt oss, och kom till Kadersbarnea. Där sa jag till er, ni har nu kommit till Amorenas berg, som Herren, vår Gud, ger oss. Herren, din Gud. Därefter bröt vi upp och gick tillbaka in i öknen, i riktning mot Sävhavet, som Herren hade sagt till mig. Vi gick länge omkring i utkanten av Seiers bergsbygd, Slutligen sa Herren till mig Länge nog har ni gått omkring vid dessa berg. Vänd nu mot norr. Ge folket dessa anvisningar. Ni går nu genom det område som tillhör era bröder, Esaus ättlingar i Seir. Även om de är rädda för er ska ni akta er noga och inte utmana dem. Inte en enda fotsbredd av deras land ska jag ge er. Ty berg har jag skänkt som egendom till Esau. Mat att äta ska ni köpa av dem, och även vattnet ni dricker ska ni betala för. Herren, din Gud, har välsignat dig i allt som du har företagit dig, och han har följt din vandring genom den väldiga öknen. I fyrtio år har Herren, din Gud, varit med dig. Ingenting har fattats dig. Vi vandrade fram bland våra bröder, Esaus ättlingar i Seir, och följde vägen till Aravdalen bort från Elat och Ersangever. Sedan tog vi en ny väg och gick i riktning mot Moabs öken. Herren sa till mig, Angrip inte moabiterna, ge dig inte i strid med dem. Av deras land ger jag dig ingenting, Till Ar har jag skänkt som egendom till Lots ättlingar. Förut bodde emerna där, ett stort och talrikt folk, högväxt som anakiterna. Liksom anakiterna räknas de som refaer, men moabiterna kallar dem emer. I borde bodde förut horerna, men de drevs bort av Esaus ättlingar som utplånade dem och övertog deras land. Liksom Israel gjorde med det land herren hade skänkt dem som egendom. Framåt, gå över Sered, Så gick vi över Sereds floddal. Vår vandring från Kadesh-Barnea fram till övergången av Sededalen hade tagit 38 år. Då var den generationens alla krigare döda och borta ur lägret, så som Herren hade svurit. Herrens hand drabbade dem och ryckte bort dem ur lägret tills alla var döda. När alla krigarna i folket hade dött ut talade Herren till mig. När du nu går genom Moabs område Genom Ar närmar du dig Ammons ättlingar. Angrip dem inte, utmana dem inte. Av Ammoniternas land därefter slog vi in på vägen mot Barsan. och kungen av Barsan, drog ut med allt sitt folk för att möta oss i strid vid Edrei. Men Herren sa till mig, var inte rädd för honom. Jag ger honom i ditt våld med allt hans folk och hela hans land. Du ska göra med honom som du gjorde med amoreernas kung Sikon som härskade i Hersbon. Så gav Herren vår Gud, även Og, kungen av Bashan och allt hans folk i vårt våld. Vi dödade dem och lät ingen komma undan. Då intog vi också alla hans städer. Det fanns inte en enda som vi inte tog från dem. Vi tog sextio städer, hela Argov-området, Oggs rike i Bashan alla dessa städer var befästa med höga murar, portar och bommar. Därtill kom en stor mängd obefästa städer. Vi vigde dem åt förintelse så som vi gjort med Sichon, kungen i Hersbon. Vi vigde alla männen i städerna åt förintelse och även kvinnorna och barnen. All boskapen och det vi tagit i städerna behöll vi som krigsbyte. Från de två amoriska kungarna öster om Jordan överövrade vi den gången allt land ända från Arnons floddal till berget Hermon. Hermon kallas Sirion av fenikerna och Senir av Amorerna Alla städerna på högslätten, hela Gilead och hela Bashan ända till städerna Salka och Edrej som ligger i Oggs rike i Bashan. Kung Og av Bashan var den sista som fanns kvar av refaererna. Hans sarkofag som är av basalt, finns som bekant i Rabba, i Ammon. Den är nio anar lång och fyra anar bred, mätt med vanligt alnmått. När vi väl hade erövrat detta land gav jag rubeniterna och gaditerna området närmast Aroer vid Arnons floddal samt hälften av Gileads berg och städerna där. Resten av Gilead och hela Barsan, Ågs rike gav jag åt ena hälften av Manassestam, hela Argovområdet, området Allt detta, hela Barsan, gäller som Refaes. Och nu, Israel, hör de stadgar och föreskrifter som jag lär er för att ni ska lyda dem. Då får ni leva och komma till det land som Herren, era fäders Gud, vill ge er och ni får ta det i besittning. Ni ska inte lägga något till de befanningar jag ger er och inte heller dra ifrån något ni ska hålla Herrens, er Guds, bud som jag ger er. Med egna ögon har ni sett vad Herren gjorde vid Baal Pegor. Alla bland er som följde Baal Pegor har Herren, din Gud, utplånat. Men ni som höll fast vid Herren, er Gud, är alla vid liv idag. Jag lär er nu stadgar och föreskrifter så som Herren, min Gud, har befallt mig för att ni ska lyda dem i det land ni kommer till och tar i besittning. Ni ska följa dem och lyda dem för att andra folk ska se er vishet och insikt. När de hör alla dessa stadgar kommer de att säga. Detta stora folk är verkligen ett vist och insiktsfullt folk. Vilket stort folk har gudar som är dem så nära som Herren, vår Gud, är oss nära varje gång vi åkallar honom. Och vilket stort folk äger stadgar och föreskrifter så rättfärdiga som denna lag som jag idag förelägger er. Men akta dig mycket noga för att glömma vad du såg med egna ögon. Bevara det i minnet så länge du lever och undervisa dina barn och barnbarn om det, om den dag då du vid Horeb stod inför Herren, din Gud. Herren sa till mig, Kalla samman folket åt mig. Jag ska låta dem höra mina ord, så att de lär sig att frukta mig så länge de lever på jorden och lär sina barn detsamma. Då kom ni fram och ställde er nedanför berget. Berget brann och elden nådde ända in i himlen. Det var mörker, moln och töcken. Herren talade till er ur elden. Orden hörde ni, men ni såg ingen gestalt, ni hörde bara en röst. Han förkunnade sitt förbund för er och befallde er att hålla det. De tio budorden som han skrev på två stentavlor. Då befallde Herren mig att lära er stadgar och föreskrifter som ni ska lyda i det land ni går över till och tar i besittning. Akta er noga. Ni såg inte någon gestalt när Herren, er Gud, talade till er ur elden på Horeb. Gör därför inte något så förfärligt som att tillverka en bildstod, en gudabild av vilken gestalt det vara må. En bild av man eller kvinna, en bild av markens djur eller av en fågel som flyger i skyn en bild av ett djur som krälar på jorden eller av en fisk i vattnet under jordens yta. När du lyfter blicken mot himlen och ser solen, månen och stjärnorna, hela den himmelska hären, får du inte låta dig förledas att tillbe dem och tjäna dem. De har Herren, din Gud, tilldelat alla folk under himlen. Men er har Herren tagit sig an och fört ut ur smältugnen, ut ur Egypten för att ni skulle bli hans eget folk som ni nu också har blivit. Herren vredgades på mig för er skull och svor att jag inte skulle få gå över Jordan och komma till det rika land som Herren, din Gud, vill göra till din egendom. Jag ska dö här i landet och kommer inte att gå över Jordan. Men ni ska gå över och ta det rika landet i besittning Akta er då för att glömma det förbund som Herren, er Gud, har slutit med er, så att ni gör er en bildstod, en avbild av något som Herren, din Gud, har förbjudit dig att avbilda. Ty Herren, din Gud, är en förtärande eld, en svart sjuk. Mose kallade samman hela Israel och sa, Hör, Israel, de stadgar och föreskrifter som jag idag kungör för er. Lär er dem och följ dem troget. Herren vår Gud slöt ett förbund med oss vid Horeb. Det var inte med våra fäder han slöt det förbundet utan med oss, vi som står här idag, med alla oss som lever nu. Ansikte mot ansikte talade Herren till er ur elden på berget. Själv stod jag då mellan honom och er för att förmedla Herrens ord, till ni var rädda för elden och gick inte upp på berget. Han sa... Jag är Herren, din Gud, som förde dig ut ur Egypten, ut ur slavlägret. Du ska inte göra dig någon bildstod, någon avbild av någonting uppe i himlen eller nere på jorden eller i vattnet under jorden. Du ska inte tillbe dem och tjäna dem, ty jag är Herren, din Gud, en svartsjuk Gud, som låter straffet för fädernas skuld drabba barnen intill tredje och fjärde led när man försmår mig men visar godhet mot tusenden när man älskar mig och håller mina bud. Du ska inte missbruka Herrens, din Guds, namn, ty Herren kommer inte att lämna den ostraffad som missbrukar hans namn. Var noga med att hålla sabbatsdagen helig så som Herren, din Gud, har befallt dig. Sex dagar ska du arbeta och sköta alla dina sysslor. Men den sjunde dagen är Herrens, din Guds, sabbat. Du ska inte utföra något arbete, varken du eller din son eller din dotter, din slav eller din slavinna, din oxe eller din åsna eller något annat lastdjur du har, inte heller invandraren i dina städer. Din slav och din slavinna ska få vila, liksom du själv. Kom ihåg att du själv en gång var slav i Egypten och att Herren, din Gud, förde dig ut därifrån med stark hand och lyftad arm. Därför har Herren, din Gud, befallt dig att fira sabbatsdagen. Vi och detta är den lag, de stadgar och föreskrifter som Herren, er Gud, befallde mig att lära er för att ni ska lyda dem i det land ni går över till och tar i besittning. Om du alltså fruktar Herren, din Gud, du liksom dina barn och barnbarn och i hela ditt liv följer alla hans stadgar och bud som jag ger dig så kommer du att leva länge. Du ska lyssna, Israel, och följa dem troget så att det går dig väl och ni blir mycket talrika så som Herren, dina fäders Gud, har lovat dig. Ett land som flödar av mjölk och honung. Hör, Israel, Herren är vår Gud Herren är en. Du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta med hela din själ och med all din kraft. Dessa ord som jag idag ger dig ska du lägga på hjärtat. Du ska inpränta dem i dina barn och tala om dem när du sitter i ditt hus och när du är ute och går, när du lägger dig och när du stiger upp. Du ska binda dem som ett tecken kring din arm och de ska vara ett kännemärke din panna. Du ska skriva dem på dina dörrposter och i dina stadsportar. När Herren, din Gud, för dig in i det land han ger dig enligt sin ed till dina fäder Abraham, Isak och Jakob. Ett land med stora och vackra städer som du inte har byggt. Med välfyllda hus som du inte har fyllt. Med vattencisterner som du inte har huggit ut med vingårdar och olivlundar som du inte har planterat och du då äter dig mätt. När Herren, din Gud, för dig in i det land du kommer till och tar i besittning driver han undan många folk för dig. Hittiterna, girgashéerna, amorierna, kananéerna, periséerna, Hiverna och jevuseerna. sju folk som är större och mäktigare än du. När Herren, din Gud, överlämnar dem åt dig och du besegrar dem ska du viga dem åt förintelse. Du får inte sluta förbund med dem eller visa skonsamhet mot dem. Du får inte heller knyta släktband med dem, inte ge dina döttrar åt deras söner eller ta deras döttrar åt dina söner. De kunde ju förleda dina barn till att avfalla från mig och tjäna andra gudar, så att Herrens vrede flammar upp och han genast utplånar dig. Nej, så ska ni göra med dem. Riv ner deras altaren, krossa deras stenstoder, hugg sönder deras asherapålar och bränn deras gudabilder. Ty du är ett folk som är helgat åt Herren, din Gud. Dig har Herren, din Gud, utvalt att vara hans dyrbara egendom framför alla andra folk på jorden. Det var inte för att ni är ett större folk än andra som Herren fäste sig vid er och utvalde er ni är ju det minsta folket av alla. Men Herren älskade er och ville hålla sin ed till era fäder. Och därför förde han er med stark hand ut ur slavlägret och befriade dig ur faraos, den egyptiske kungens våld. Du ska veta att det är Herren, din Gud, som är Gud, den trofaste Gud som håller sitt förbund och visar godhet i tusen släktled mot dem som älskar honom och håller hans bud. Men han vedergäller omedelbart den som försmår honom och tvekar inte att förinta den som gör det. Han vedergäller honom omedelbart. Därför ska du troget följa den lag, de stadgar och föreskrifter som jag idag ger dig. Om ni lyder dessa föreskrifter och troget följer dem ska Herren, din Gud, i gengäld hålla sitt förbund och visa den godhet som han med ed lovade. Hela den lag som jag idag ger dig ska ni troget följa för att få leva och bli talrika och komma till det land som Herren med ed har lovat era fäder och ta det i besittning. Tänk på hela den väg som Herren, din Gud, har låtit dig vandra under dessa fyrtio år i öknen för att tukta dig och sätta dig på prov för att utröna om du är beredd att hålla hans bud eller inte. Han tuktade dig med hunger och lät dig äta manna, något som varken du själv eller dina fäder kände till. Han ville lära dig att människan inte lever bara av bröd utan av alla ord som utgår från Herren. På dessa fyrtio år blev dina kläder aldrig utslitna och dina fötter svullnade inte. Besinna att Herren, din Gud, fostra dig som en man fostrar sin son. Du ska hålla Herrens, din Guds, bud så att du vandrar hans vägar och fruktar honom. När Herren, din Gud, för dig in i ett rikt land med bäckar, källor och vattenådror som springer fram ur berg och dalar, ett land med vete och korn, med vinstockar, fikonträd och granatträd, med dignande olivträd och med honung, ett land där du inte ska behöva äta torftigt eller lida brist på någonting. Ett land där stenarna innehåller järn och där du kan bryta koppar. Hör Israel! Du går nu över Jordan för att besegra folk som är större och mäktigare än du. Besegra stora städer med skyhöga murar och besegra anakiterna. Detta stora och högväxta folk som du känner till och om vilket det sägs. Vem kan hålla stånd mot anakiterna? Var nu förvissad om att Herren, din Gud, själv går före dig som en förtärande eld. Han ska förgöra dem, han ska låta dem kuvas av dig. Du ska fördriva dem och genast göra slut på dem så som Herren har lovat dig. När Herren, din Gud, jagar undan dem för dig får du inte tro att det är på grund av din rättfärdighet som Herren låter dig komma till detta land och ta dig i besittning. Nej, det är de andra folkens ondska som gör att Herren driver undan dem för dig. Det är inte därför att du är rättfärdig och redlig som du får komma till deras land och ta dig i besittning, utan det är på grund av deras ondska som Herren, din Gud, driver undan dessa folk för dig och därför att han vill hålla sin ed till dina fäder Abraham, Isak och Jakob. Du ska veta att det inte är på grund av din rättfärdighet som Herren, din Gud, ger dig detta rika land att ta i besittning, till du är ett styvnackat folk. Glöm aldrig, minns hur du i öknen väckte Herrens, din Guds, vrede. Ända från den dag du drog ut ur Egypten tills ni kom hit har ni varit trotsiga mot Herren. Vid Horeb väckte ni Herrens vrede. Han blev så förbittrad på er att han var beredd att utplåna er. När jag hade gått upp på berget för att ta emot stentavlorna, tavlorna som bekräftade förbundet Herrens löt med er, stannade jag på berget i 40 dagar och 40 nätter utan att äta eller dricka. Herren gav mig de två stentavlorna, på vilka Gud med sitt finger hade skrivit alla de ord han uttalade när ni var församlade vid berget och Herren talade till er ur elden. Efter fyrtio dagar och fyrtio nätter gav Herren mig de två stentavlorna, förbundstavlorna, och Herren sa till mig. Skynda dig ner härifrån, till ditt folk som du har fört ut ur Egypten har gjort något förfärligt. Då sa Herren till mig, hugg ut två stentavlor likadana som de förra och gå upp till mig på berget. Du ska också göra en ark av trä. På tavlorna ska jag skriva samma ord som på de tavlor du förut slog sönder och sedan ska du lägga dem i arken. Jag gjorde en ark av akasieträ- och högg ut två stentavlor likadana som de förra och jag tog med mig de båda tavlorna upp på berget. På dessa tavlor skrev han detsamma som förra gången, de tio budorden som Herren förkunnade för er ur elden när ni var församlade vid berget. Herren gav dem till mig och jag gick ner från berget. I arken jag hade gjort la jag tavlorna så som Herren hade befallt mig och där låg de sedan kvar. Israeliterna bröt upp från Berot Bene Jakan och gick till Mosera. Där dog Aron och där blev han begravd. Hans son Elasar blev präst efter honom. De bröt upp därifrån och gick till Gudgoda och från Gudgoda vidare till Jotvata, en trakt med många bäckar. Vid samma tid avdelade Herren Levis stamm att bära Herrens förbundsark, att stå inför Herren som hans tjänare och att välsigna i hans namn, så som ännu sker. Till skillnad från sina bröder har de därför inte fått någon andel eller egendom. Herren är deras egendom, så som Herren, din Gud, har lovat dem. Jag stannade kvar på berget lika länge som förut, i 40 dagar och 40 nätter. Herren lyssnade till mig. Därför ska du älska Herren, din Gud, och alltid rätta dig efter vad han befallt, hans stadgar, lagar och bud. Nu ska ni veta att jag inte talar till era barn till de känner inte till och har inte erfarit Herrens, er Guds fostran och hans storhet, hans starka hand och lyftade arm. De har inte sett de tecken och storverk som han gjorde bland egyptierna mot farao, den egyptiske kungen och hela hans land. Inte heller vad han gjorde med den egyptiska Herren, dess hästar och stridsvagnar, hur han lät sävhavets vatten välla in över dem när han förföljde er, Herren gjorde slut på dem för alltid. De har inte sett vad han gjorde med er i öknen innan ni kom hit. Eller vad han gjorde med datan och aviram, sönerna till Rubens son Eliav. Hur jorden öppnade sitt gap och slukade dem och deras familjer och tält och varje levande varelse i deras följe. Och detta skedde mitt bland israeliterna där är ni som med egna ögon har sett den väldiga gärning som Herren har utfört. Följ därför hela den lag som jag idag ger er. Då får ni styrka att inta det land som ni går över till och ska ta i besittning. Och då får ni leva länge på den mark som Herren med ed har lovat att ge era fäder och deras efterkommande, ett land som flödar av mjölk och honung. Landet som ni ska komma till och ta i besittning liknar inte Egypten, det land som ni drog ut ur, där du måste gå och vattna den säd du sått, liksom i en köksträdgård. Nej, det land som ni går över till och ska ta i besittning är ett land där berg och dalar vattnas av himlens regn. Det är ett land som Herren, din Gud, vårdar sig om. Herrens, din Guds, ögon vakar ständigt över det från årets början till årets slut. Om ni lyder mina bud, som jag idag ger er, så att ni älskar Herren, er Gud, och tjänar honom av hela ert hjärta och med hela er själ, då ska jag ge ert land regn i rätt tid, både höstregn och vårregn, och du ska få skörda din säd, ditt vin och din olja. Jag ska låta din boskap ha... Detta är de stadgar och föreskrifter som ni troget ska följa i det land som Herren, dina fäders Gud, har gett dig att ta i besittning. Följ dem så länge ni lever på jorden. Förstör alla de platser där folken ni fördriver har dyrkat sina gudar, på höga berg och kullar och under alla grönskande träd. Bryt ner deras altaren, krossa deras stenstoder, bränn deras asherapålar och hugg sönder deras gudavilder. Utplåna deras namn från dessa platser. När ni dyrkar Herren, er Gud, ska ni inte göra som dem utan uppsöka den plats som Herren, er Gud, väljer ut hos någon av era stammar och gör till hemvist för sitt namn där det ska bo. Dit ska du gå och dit ska ni föra era brännoffer och slaktoffer, era tionden och offergärder, era löftesoffer och frivilliga offer, liksom kornas och fårens förstfödda. Håll måltid där inför Herren, er Gud, och gläder tillsammans med era familjer över allt vad era mödor gett, över Herrens, din Guds, välsignelse. Ni ska inte göra som vi gör här idag, när var och en gör som han vill. Ni har ju ännu inte nått fram och kommit till ro i det land som Herren, din Gud, vill ge dig. När ni har gått över Jordan och slagit er ner i det land som Herren, er Gud, vill göra till ert och när ni har fått ro för alla fiender runt omkring och lever tryggt, ska Herren, er Gud, välja ut en plats där han vill låta sitt namn bo. Dit ska ni föra allt jag ålägger er, era brännoffer och slaktoffer, era tionden och offergärder, liksom alla de utvalda löftesoffer ni vill ge åt Herren. Där ska ni glädja er inför Herren, er Gud, tillsammans med era söner och döttrar, slavar och slavinnor, liksom med leviterna i era städer, som till skillnad från er inte har fått någon andel eller egendom. Akta dig för att offra dina brännoffer på vilken plats som helst. Bara på den plats som Herren, din Gud, väljer ut hos en av dina stammar får du offra dina brännoffer och där ska du utföra allt vad jag ålägger dig. Däremot får du i alla dina städer slakta och äta kött så mycket du vill, allt efter vad Herren, din Gud, välsignar dig med. Då får både orena och rena äta, liksom när man är Om en profet eller drömskådare träder fram hos dig, utlovar ett tecken eller under och vill övertala dig att tjäna andra gudar som du inte känner, och om detta tecken eller under inträffar, Ska du inte lyssna till vad en sådan profet eller drömskådare säger? Ty Herren, er Gud, vill sätta er på prov för att se om ni verkligen älskar Herren, er Gud, av hela ert hjärta och med hela er själ. Herren, er Gud, ska ni följa. Honom ska ni frukta, hans bud ska ni hålla, honom ska ni lyda, honom ska ni tjäna och hålla er till. Men profeten eller drömskådaren ska dödas eftersom han manade till trolöshet mot Herren, er Gud, som har fört er ut ur Egypten och befriat er ur slavlägret. Han ville locka dig bort från den väg som Herren, din Gud, har befallt dig att gå. Du ska utrota det onda ur folket. Om din egen bror, din son eller din dotter eller kvinnan i din famn eller din närmaste vän i hemlighet söker förleda dig och övertala dig att tjäna andra gudar som varken du eller dina fäder har lärt känna. Sådana gudar som folken omkring er dyrkar, nära eller fjärran, från jordens ena ände till den andra, då ska du inte ge efter eller lyssna till en sådan person. Visa ingen försoning eller barmhärtighet. Skydda ni är barn till Herren, er Gud. Ni ska inte sörja de döda genom att rista er blodiga eller raka er på huvudet. Ty du är ett folk som är helgat åt Herren, din Gud, och dig har Herren utvalt att vara hans dyrbara egendom framför alla andra folk på jorden. Du ska inte äta något avskyvärt. Detta är de djuren ni får äta. Oxe, får och get dovgjort gassell och rådjur, stenget, vildoxe, antilop, vildfår och alla andra djur som har helt tvekluvna klövar och som idisslar. De djuren får ni äta. Men dessa får ni inte äta, fast de idisslar eller har tudelade klövar. Kamelen, haren och klippgrävlingen, ty de idisslar men har inga klövar, de ska vara orena för er samt svinet, ty det har visserligen helt kluvna klövar men idisslar inte. Det ska vara orent för er. Av deras kött får ni inte äta och deras döda kroppar får ni inte vidröra. Detta är vad ni får äta av allt som lever i vatten. Allt som har fenor och fjäll får ni äta men ni får inte äta något som saknar fenor eller fjäll. Det ska vara orent för er. Ni får äta alla rena fåglar, men dessa får ni inte äta. Örnen, lammgamen, grågamen, gladan, falkar av alla arter, korpar av alla arter, bergjuven, jordugglan, hornugglan och hökar av alla arter. Kattugglan, tornugglan. Vart sjunde år ska du avskriva skulder. Så ska avskrivningen gå till. Var och en som har en fodran ska efterskänka vad han har att fodra, det som han har lånat av en annan. Han får inte kräva sin broder och landsman när skuldavskrivning har kungjorts till Herrens ära. En utlänning får du kräva, men det som din broder är skyldig måste du efterskänka. Dock kommer det inte att finnas någon fattig hos dig, då Herren välsignar dig i det land som Herren, din Gud, vill göra till din egendom och låta dig ta i besittning. Om du bara lyssnar till Herren, din Gud, så att du troget följer hela denna lag som jag idag ger dig. När Herren, din Gud, välsignar dig så som han har lovat dig skulle du låna ut till många folk men aldrig själv behöva låna och du ska härska över många folk, men de ska aldrig härska över dig. Om det finns någon fattig hos dig, en av dina landsmän i någon av städerna i det land som Herren, din Gud, vill ge dig ska du inte vara hårdhjärtad och hålla handen sluten för din fattige broder. Nej, du ska öppna din hand för honom och låta honom låna så mycket han behöver. Akta dig för den gemena tanken att det sjunde året, avskrivningsåret, närmar sig, så att du ser med oginhet på din fattige broder och vägrar låna honom något. Då klagar han över dig inför Herren och du får en synd att svara för. Ge honom villigt, utan att gräma dig över vad du ger, Ty för detta ska Herren, din Gud, välsigna dig i allt du gör och allt du företar dig. Det kommer aldrig att... Ge akt på månaden Aviv och fira påsk till Herrens, din Guds, ära. Ty en natt i månaden Aviv förde Herren, din Gud, dig ut ur Egypten. Du ska offra ett påskoffer från fåren eller korna åt Herren, din Gud, på den plats som Herren väljer ut och där han vill låta sitt namn bo. Till det får du inte äta någonting syrat. I sju dagar ska du äta osyrat bröd, utsatthetens bröd, ty du drog ut ur Egypten i hast. Under sju dagar får ingen surdeg finnas någonstans i ditt land och inget av det kött som du offrar den första dagens kväll får finnas kvar på morgonen. Du får inte offra påskoffret i vilken som helst av de städer som Herren din Gud ger dig. Utan du ska gå till den plats som Herren din Gud väljer ut och där han vill låta sitt namn bo. Där ska du offra påskoffret på kvällen när solen går ner, den stund då du drog ut ur Egypten. Du ska laga till det och äta det på den plats som Herren din Gud väljer ut och på morgonen ska du vända hem. I sex dagar ska du äta osyrat bröd och den sjunde är den högtidssamling till Herrens, din Guds, ära. Då ska du inte utföra något arbete. Därefter ska du låta det gå sju veckor. Från det att säden börjar skäras ska du låta det gå sju veckor och sedan ska du fira veckohögtiden till Herrens, din Guds, ära med frivilliga offergåvor så stora som du frivilligt kan ge allt efter vad Herren, din Gud, välsignar dig med. På den plats som Herren, din Gud, väljer ut och där han vill låta sitt... Åt Herren, din Gud, ska du inte offra en tjur eller ett får som har något fel eller lyte, till detta väcker Herrens, din Guds, avsky. Om det hos dig i någon av de städer som Herren din Gud ger dig finns en man eller kvinna som gör det som är ont i Herrens, din Guds, ögon och bryter förbundet med honom, någon som mot min befallning tjänar andra gudar och tillber dem eller solen, månen och himlens hela härskara och om detta kommer till dina öron, då ska du noga undersöka saken. Om det verkligen är sant att något så skändligt har skett i Israel ska mannen eller kvinnan som har begått denna ogärning föras ut till stadsporten och stenas till döds. För att någon ska straffas med döden måste två eller tre personer vittna. Ingen får dödas på ett enda vittnesmål. Vittnena ska vara de första som lyfter handen för att döda honom och sedan ska hela folket göra efter dem. Du ska utrota det onda ur folket. Om det blir för svårt för dig att döma i dråpmål, egendomsmål eller misshandelsmål vid rättsfall i dina städer ska du bege dig upp till den plats som Herren din Gud ska välja ut och vända dig till de levitiska prästerna och till den domare som då kommer att finnas där. Du ska fråga dem och de ska meddela dig domslutet. Sedan ska du handla enligt det besked som de har gett dig på den platsen, den som Herren ska välja ut. De levitiska prästerna, hela Levis stam, ska till skillnad från de andra israeliterna inte få någon andel eller egendom. De ska leva av Herrens eldoffer och hans egendom. Någon egendom bland sina bröder ska de inte ha. Herren är deras egendom, så som han har lovat dem. Detta är vad prästen har rätt att få av folket, av den som offrar ett slaktoffer, vare sig det är en tjur eller ett får. Prästen ska ha bogen, käkarna och löpmagen. Det första av din säd, ditt vin och din olja, liksom den första ullen från dina får, ska du också ge åt honom. Till honom har Herren, din Gud, valt ut bland alla dina stammar för att han och hans efterkommande genom alla tider ska göra tjänst i Herrens namn. En levit som har vistats i en av dina städer, någonstans i Israel, ska när helst han vill få komma till den plats som Herren väljer ut och göra tjänst i Herrens sin Guds namn, liksom alla sina levitiska bröder som tjänar Herren. De skall alla ha samma andel att leva av. När du kommer till det land som Herren din Gud vill ge dig får du inte ta efter de skändligheter som folken där begår. Hos dig får det inte finnas någon som offrar sin son eller sin dotter på bålet, ingen spåman, teckentydare, svartkonstnär eller trollkarl. Ingen som ägnar sig åt besvärjelser. När Herren din Gud krossar folken i det land han vill ge dig och du fördriver dem och slår dig ner i deras städer och hus, ska du avskilja tre städer i det land som Herren din Gud vill ge dig att ta i besittning. När du tagit reda på hur vägarna går, ska du indela det land som Herren din Gud vill göra till din egendom i tre områden så att varje dråpare har en stad att fly till. Detta är villkoret för att en dråpare ska få leva när han har flytt dit. Har han dödat en annan oavsiktligt utan att förut ha hyst agg mot honom, som när någon går ut i skogen med en kamrat och fäller träd och hjärnet lossnar från skaftet när han svingar yxan för att hugga och det träffar den andre och dödar honom. Då ska han få leva om han flyr till en av dessa städer. Vägen dit får inte vara så lång att blodshämnaren, när han i vredesmod förföljer dråparen, kan hinna upp honom och slå ihjäl honom, trots att han inte förtjänar döden, eftersom han förut inte hade hyst agg mot den andre. Därför befaller jag dig att avskilja tre städer. Om Herren, din Gud, utvidgar ditt område enligt sitt edsvurna löfte till dina fäder, och ger dig hela det land som han lovade dem. Eftersom du troget följer hela denna lag som jag idag ger dig och älskar Herren, din Gud, och alltid vandrar hans vägar, då ska du utöver dessa tre städer avskilja ytterligare. När du drar ut i strid mot dina fiender och möter hästar och vagnar, en här som är större än din egen, ska du inte bli rädd, ty Herren, din Gud, är med dig, han som förde dig ut ur Egypten. Innan striden börjar ska prästen stiga fram och tala till Herren. Han ska säga:" Hör, Israel, nu börjar striden mot fienderna. Tappa inte modet och var inte rädda. Ta inte till flykten och låt er inte skrämmas av dem. Ty Herren, er Gud, går med er och strider för er mot era fiender. Han ska ge er seger. Även manskapets förmän ska tala till Herren. De ska säga:" Om någon har byggt ett nytt hus men ännu inte flyttat in ska han vända hem igen så att han inte dör i strid och en annan bosätter sig i hans hus. Om någon har planterat en vingård men ännu inte börjat skörda ska han vända hem igen så att han inte dör i strid och en annan skördar frukten. Om någon har trolovat sig med en kvinna men ännu inte äktat henne ska han vända hem igen så att han inte dör i strid och en annan man äktar henne. Förmännen ska vidare säga till Herren, om någon är rädd och saknar mod ska han vända hem igen så att inte hans bröder blir lika modlösa som han. När förmännen har talat till Herren ska officerarna ta befälet. Om man ser en människa ligga ihjälslagen på marken i det land som Herren din Gud vill ge dig att ta i besittning om man inte vet vem gärningsmannen är ska dina äldste och dina domare gå ut och fastställa avståndet från den döde till städerna i närheten. De äldste i den stad som ligger närmast ska ta en kviga som inte har nyttjats till arbete, en som inte har gått under ok. Och de äldste i staden ska föra kvigan ner i en ravin där bäcken aldrig torkar ut och ingen plöjer eller sår och nere i ravinen ska de bryta nacken av kvigan. Sedan ska prästerna träda fram, Levis söner, ty Herren, din Gud, har utvalt dem att tjäna honom och välsigna i Herrens namn, och de har att fälla utslaget i alla tvistemål och brottmål. Alla de äldste i den närmaste staden ska tvätta sina händer över kvigan som han bröt nacken av i ravinen, och de ska försäkra våra händer har inte utgjutit detta blod och våra ögon har ingenting sett. Herre, ge försoning åt ditt folk Israel som du har befriat. Låt ingen skuld för oskyldigt blod belasta ditt folk Israel. Så får de försoning för blodskulden. Du ska utplåna skulden för oskyldigt blod. Du ska göra det som är rätt i Herrens ögon. När du drar ut till strid mot dina fiender och Herren din Gud ger dem i ditt våld och du tar fångar. Får du bland fångarna kanske se en vacker kvinna som du förälskar dig i och vill gifta dig med? Då ska du ta henne hem till ditt hus och där måste om du ser din broders oxe eller får som har sprungit bort ska du inte vända ryggen till utan föra djuret tillbaka till din broder. Om han inte bor i närheten eller om du inte vet vem ägaren är ska du ta hem djuret och ha det hos dig tills din broder kommer och frågar efter det. Och då ska du lämna tillbaka det till honom. Likadant ska du göra med hans åsna, med hans kläder och med allt annat som din broder har förlorat och som du finner. Du får inte vända ryggen till. Om du ser att din broders åsna eller oxe har fallit omkull på vägen ska du inte vända ryggen till utan hjälpa honom att få upp djuret igen. En kvinna får inte bära mansträckt och en man får inte ta på sig kvinnokläder. Ty Herren din Gud avskyr alla som gör sådant. Om du får syn på ett fågelbo där du går i ett träd eller på marken med ungar eller ägg som modern ligger på får du inte ta både modern och ungarna. Ta ungarna men låt modern flyga. Då går det dig väl och du får leva länge. När du bygger ett nytt hus ska du sätta ett räcke kring taket så att du inte drar blodskuld över huset om någon faller ner. Du får inte odla något annat än vin i din vingård, till då tillfaller alltsammans helgedomen, både grödan och vinskörden. Du ska inte spänna oxe och åsna för samma plog. Du ska inte klä dig i tyg av blandat garn, ull och lin tillsammans. Du ska sätta tofsar i alla fyra hörnen på manteln du sveper om dig. Om en man gifter sig med en kvinna och efter att ha varit tillsammans med henne inte vill ha henne längre utan kommer med beskyllningar som ger henne dåligt rykte. Jag har gift mig med denna kvinna men när jag låg med henne upptäckte jag att hon inte var oskuld. Då ska flickans far och mor gå till stadens äldste i stadsporten med beviset på att ingen som har fått sticklarna krossade eller lämmen avskuren får upptas i Herrens församling. Ingen av blandad härkomst får upptas i Herrens församling. Inte ens hans efterkommande i tionde led får upptas där. Ingen ammonit eller moabit får någonsin upptas i Herrens församling. Inte ens deras efterkommande i tionde led får upptas där. Ty när ni drog ut ur Egypten kom de er inte till mötes med bröd och vatten på vägen och de ledde Biliam, Beors son, från Petor i Aram Naharajim till att förbanna dig. Men Herren, din Gud, ville inte lyssna till Biliam. Herren, din Gud, förvandlade förbannelsen till välsignelse för dig. Ty Herren, din Gud, älskade dig. Så länge du lever ska du aldrig någonsin främja deras lycka och välfärd. Du ska inte visa avsky för edomerna. Till dem är dina bröder. Du ska inte visa avsky för egyptierna, till du var en gång invandrare i deras land. Deras ättlingar i tredje led får upptas i Herrens församling. När du drar ut i fält mot dina fiender ska du ta dig i akt för allt som väcker anstöt. Om någon man har blivit oren genom att få utlösning under natten ska han gå ut ur lägret och får inte komma tillbaka förrän i kvällningen när han har badat. Då får han komma in i lägret när solen går ner. Du ska ha ett visst ställe att gå till utanför lägret. Om en man har tagit sin hustru och varit tillsammans med henne och sedan finner något motbjudande hos henne och inte vill ha henne skriver ett skilsmässobrev, överlämnar det och låter henne gå. Och om hon efter att ha lämnat hans hus gifter sig med en annan man och även den andre mannen slutar älska henne, skriver ett skilsmässobrev, överlämnar det och låter henne gå. Eller om den andre mannen som tagit henne till hustru dör, då får hennes första man, han som har låtit henne gå, inte återta henne till hustru efter det att hon har blivit oren för honom, ty sådant avskyr Herren. Det land som Herren, din Gud, vill göra till din egendom ska du inte besmitta med synd. En nygift man behöver inte gå ut i krig och får inte heller åläggas andra plikter. Ett år är han fri att vara hemma och glädja sin hustru. Ingen får ta en handkvarn eller en kvarnsten som pant. Ty då tar han livet i pant. Om det visar sig att en man har rövat bort en av sina bröder, en israelit och sålt honom som en handelsvara, så ska den mannen dö. Du ska utrota det onda ur folket. Vid fall av spetälska måste du vara mycket noga med att följa alla anvisningar som de levitiska prästerna ger. Vad jag har befallt dem ska ni troget följa. Kom ihåg vad Herren, din Gud, gjorde med Miriam på er väg när ni drog ut ur Egypten. När du ger ett lån till någon får du inte gå in i hans hus för att ta en pant av honom. Stanna kvar. Om två män råkar i tvist och vänder sig till domstol ska de som dömer fria den oskyldige och fälla den skyldige. Om den skyldige döms till spöstraff ska domaren befalla honom att lägga sig ner och själv övervaka att han får så många slag som hans brott förtjänar. 40 slag kan han få, inte fler. Man ska inte ge honom fler slag din broder får inte vanäras genom att straffas hårdare. Du ska inte binda ihop munnen på en oxe som tröskar. Om två bröder bor tillsammans och den ene dör utan att lämna någon son efter sig ska änkan inte gifta om sig med någon utanför släkten. Utan hennes svåger ska ligga med henne. Han ska ta henne till hustru och göra sin svågerplikt mot henne. Den första son hon föder ska räknas som den döde broderns så att hans namn inte utplånas i Israel. Men om svågen inte är villig att gifta sig med sin svägerska ska hon uppsöka de äldste i stadsporten och säga Min svåger vägrar att se till att hans brors namn bevaras i Israel. Han vill inte göra sin svågerplikt mot mig. Då ska de äldste i staden, när du kommer till det land som Herren din Gud vill göra till din egendom och du tar det i besittning och bosätter dig där, skall du ta en del av det första du skördar av markens gröda i det land som Herren din Gud vill ge dig, Lägg det i en korg och bege dig till den plats som Herren din Gud väljer ut och där han vill låta sitt namn bo. Du ska gå till den präst som då kommer att finnas där och säga till honom:" I dag bekräftar jag för Herren, din Gud, att jag kommit till det land som Herren med ed lovade våra fäder att ge oss. Prästen ska ta emot din korg och ställa den framför Herrens, din Guds, altare. Inför Herren, din Gud, ska du sedan säga:" Min fader var en nödställd arané som flyttade ner till Egypten med en liten skara människor. Där bodde de och blev ett stort, starkt och talrikt folk. Men egyptierna behandlade oss illa, förtryckte oss och tvingade oss till tungt arbete. Då åkallade vi Herren, våra fäders Gud. Och Herren hörde våra rop och såg hur vi förtrycktes, plågades och led. Herren förde oss ut ur Egypten med stark hand och lyftad arm med fruktansvärd makt, med tecken och under. Han lät oss komma hit och gav oss detta land, ett land som flödar av mjölk och honung. Och nu kommer jag med det första av skörden från den mark som du, Herre, har gett mig. Du ska ställa korgen inför Herren, din Gud, och du ska falla ner inför honom. Och överallt Mose och Israels äldste gav folket dessa anvisningar. Följ hela den lag som jag idag ger er. Så snart ni gått över Jordan till det land som Herren din Gud vill ge dig, ska du resa stora stenar och kalka dem vita. När du gått över ska du på dem skriva varje ord i denna lag. Då får du komma in i det land som Herren din Gud vill ge dig ett land som flödar av mjölk och honung som Herren, dina fäders Gud, har lovat dig. När ni gått över Jordan ska ni på Evalberget resa de stenar som jag idag ger er befallning om och du ska kalka dem vita. Där ska du också bygga ett altar åt Herren, din Gud, ett altar av sten som inte bearbetats med järn. Av ohuggen sten ska du bygga Herrens din Guds altare och på det ska du frambära brännoffer till Herren din Gud. Du ska också offra gemenskapsoffer och äta dem där och du ska glädja dig inför Herren din Gud. På stenarna ska du klart och tydligt skriva varje ord i denna lag. Mose och de levitiska prästerna talade till Israels folk var stilla och hör, Israel. Idag har du blivit Herrens, din Guds, eget folk. Så lyssna till Herren, din Gud, och lyd hans bud och stadgar som jag idag ger dig. Samma dag gav Mose följande anvisningar till folket. När ni gått över Jordan ska dessa stammar ställa sig på Gerissimberget för att välsigna folket. Simon, Levi, Juda, Isaskar, Josef och Benjamin. Om du lyssnar till Herren din Gud och troget följer alla hans bud som jag idag ger dig ska Herren din Gud upphöja dig över alla andra folk på jorden. Alla dessa välsignelser ska nå dig och komma över dig när du lyder Herren din Gud. Välsignelse över dig inne i staden och välsignelse ute på åkern Välsignelse över de barn du får, den skör du bärgar och de djur som föds. Kornas kalvar och tackornas lamm. Välsignelse över dina korgar och dina baktråg. Välsignelse över dig när du kommer och välsignelse över dig när du går. När dina fiender angriper dig ska Herren låta dig besegra dem. Om de anfaller dig från ett håll ska de fly för dig åt sju håll. Herren ska se till att du får välsignelse över dina lador och över allt ditt arbete. Han ska välsigna dig i det land Herren din Gud vill ge dig. Herren ska upphöja dig till ett folk som är helgat åt honom så som han med ed har lovat dig när du håller Herrens, din Guds, bud och vandrar hans vägar alla jordens folk ska bli varse att Herrens namn har utropats över dig och de ska frukta dig. Herren ska skänka dig allt gott i överflöd genom de barn du får, de djur som föds och den skörd du bärgar i det land som Herren med ed lovade dina fäder att ge dig. Herren ska öppna sitt rika himmelska förråd för dig så att ditt land får regn i rätt tid och han ska välsigna dig i allt du gör så att du kan låna ut till andra folk men aldrig själv behöver låna. Herren ska göra dig till huvud, inte svans. Du ska komma i överläge, inte underläge, när du lyder Herrens, din Guds bud, som jag idag ger dig och följer dem troget, utan att vika av vare sig åt höger eller vänster från något av de bud jag idag ger dig utan att följa och tjäna andra gudar. Men om du inte lyssnar till Herren, din Gud och inte troget följer alla hans bud och stadgar som jag idag ger dig då ska alla dessa förbannelser nå dig och komma över dig. Förbannelse över dig inne i staden och förbannelse ute på åkern. Förbannelse över dina korgar och dina baktråg. Förbannelse över de barn du får och den skörd du bärgar över kornas kalvar och tackornas lamm. Förbannelse över dig när du kommer och förbannelse över dig när du går. Herren ska sända förbannelse, förvirring och fruktan över dig i allt arbete du utför tills du utplånas och möter en snar förintelse på grund av dina onda gärningar för att du övergav mig. Herren ska låta pesten få dig i sitt grepp tills han har utrotat dig från det land du kommer till och tar i besittning. Herren ska slå dig med sjukdom, feber, hetta och frossa, med torka, rost och sot och allt detta ska förfölja dig tills du har förintats. Himlen över ditt huvud ska bli koppar och marken under dig järn. Herren ska förvandla regnet över ditt land till damm och sand som faller över dig från himlen tills du har utplånats. Herren ska låta dina fiender besegra dig. Om du anfaller dem från ett håll ska du fly för dem åt sju håll. Du ska bli en skräckbild för alla riken på jorden. Dina fallna ska bli till föda åt alla himlens fåglar och åt markens djur Ty ingen finns som kan jaga bort dem. Herren ska slå dig med Egyptens bölder och med svulster, skabb och klåda så att du aldrig kan botas. Herren ska slå dig med vanvett, blindhet och skräck. Mitt på dagen ska du famla dig fram som en blind i mörker. Du ska inte lyckas med något utan ständigt förtryckas och utnyttjas och ingen ska hjälpa dig. När du trolovar dig med en kvinna kommer en annan man att lägra henne. När du bygger ett hus kommer du inte att få bo i det. När du planterar en vingård kommer du inte att få skörda frukten. Din oxe ska slaktas inför dina ögon utan att du får äta av köttet. Din åsna rövas bort och du får den aldrig tillbaka. Dina fiender tar dina får och ingen hjälper dig. Dina söner och döttrar ska i din åsyn utlämnas åt ett främmande folk och du ska gråta efter dem dagen lång men du kan ingenting göra. Ett folk du inte känner ska äta din skörd och frukten av all din möda och du ska ständigt bli förtryckt detta är villkoren för det förbund som Herren befallde Mose att sluta med israeliterna i Moab utöver det förbund som han slöt med dem vid Horeb. Mose kallade samman hela Israel och sa, Ni har själva sett allt vad Herren gjorde i Egypten med farao och hela hans ov och hela hans land. Med egna ögon blev du vittne till dess stora prövningar det stora tecken och under. Men ännu i denna dag har Herren inte gett er hjärtan som förstår, ögon som ser och öron som hör. Jag ledde er genom öknen i fyrtio år och era kläder blev aldrig utslitna, inte heller sandalerna på era fötter. Bröd var inte er föda, vin och öl var inte er dryck, till ni skulle inse att jag är Herren, er Gud. Då ni kom hit drog kung Sichon i Hershbon och kung Og i Bashan ut i strid mot oss, men vi besegrade dem. Vi intog deras land och gav det som egendom åt Rubeniterna och Gaditerna och åt ena hälften av Manasses stam. Uppfyll troget villkoren i detta förbund så får ni framgång i allt ni gör. Ni har alla idag trätt fram inför Herren, er Gud, stamhövdingar, äldste och förmän och alla israelitiska män mera barn och kvinnor samt de invandrare som finns i ditt läger. De som hugger din ved och bär ditt vatten. Nu ska du träda i förbund med Herren, din Gud. Ett edsförbund som Herren, din Gud, idag sluter med dig. Han vill idag upphöja dig till sitt folk och bli din Gud enligt sitt löfte till dig och enligt sin ed till dina fäder Abraham, Isak och Jakob. Det är inte bara med er som jag sluter detta förbund med dess edsvillkor. Jag gör det både med dem som idag står här tillsammans med oss inför Herren, vår Gud, och med dem som idag ännu inte finns hos oss. Ni vet själva hur vi levde i Egypten och hur... När allt detta når dig de välsignelser och förbannelser som jag ställer dig inför. Och du besinnar dig, var du än bor bland alla de folk till vilka Herren din Gud har fördrivit dig. Så att du vänder tillbaka till Herren din Gud och lyssnar till honom av hela ditt hjärta och med hela din själ, både du och dina barn, alldeles så som jag idag befaller dig. Då ska Herren din Gud vända ditt öde och förbarma sig över dig. Herren din Gud ska återsamla in dig från alla de folk bland vilka han har skingrat dig. Även om du har fördrivits till världens ände ska Herren din Gud samla in dig och hämta dig därifrån. Herren din Gud ska föra dig till det land som dina fäder fick som egendom. Du ska ta det i besittning och han ska låta det gå dig väl och göra dig talrik mer än dina fäder. Herren din Gud ska omskära ditt och dina efterkommandes hjärtan så att du älskar Herren din Gud av hela ditt hjärta och med hela din själ. Då kommer du att få leva. Herren din Gud ska lägga alla förbannelserna på dina fiender och på dem som hatar och förföljer dig. Då ska du återlyssna till Herren och lyda alla hans bud som jag idag ger dig. Herren din Gud ska skänka dig allt gott i överflöd genom allt du gör, genom de barn du får, de djur som föds och den skörd du bärgar. Till liksom Herren glädde sig över dina fäder ska han åter sig över dig och låta det gå dig väl. När Mose hade avslutat detta tal till hela Israel sa han till folket. Jag är nu 120 år gammal och kan inte längre leda er. Och Herren har sagt till mig, du kommer inte att gå över denna flod, över Jordan. Men Herren, er Gud, Ska gå först och krossa folken så att ni kan fördriva dem. Josua ska gå först, så som Herren har sagt. Och Herren ska göra med dem som han gjorde med de amoriska kungarna Sichon och Og. som han krossade, och så som han gjorde med deras land ”Herren ska överlämna dem åt er och ni ska göra med dem alldeles som jag har befallt er.” Var tappra och starka, var inte rädda och låt er inte skrämmas av dem. Till Herren, din Gud, går själv med dig. Han ska inte svika dig, inte överge dig.” Så kallade Mose till sig Josua och sa till honom inför alla israeliterna. ”Var tapper och stark, till du ska föra folket in i det land som Herren med ed lovade deras fäder att ge dem och du ska göra det till deras egendom. Herren ska själv gå före dig, han ska vara med dig, han sviker dig inte och överger dig inte. Var inte rädd, tappa inte modet. Sedan skrev Mose ner denna lag och gav den till prästerna, Levis söner, som bar Herrens förbundsark, och till alla Israels äldste. Och Mose gav dem dessa anvisningar. Vart sjunde år vid den bestämda tiden under avskrivningsåret vid Lövhyddefesten då hela Israel träder fram inför Herren, din Gud, på den plats som han väljer ut, ska du läsa denna lag så att hela Israel får höra den. Samla då hela folket, män, kvinnor och barn, och de invandrare som finns i dina städer så att alla får lyssna och lära sig att frukta Herren, er Gud, och troget följa allt som står i denna lag. Även barnen som ännu inte känner till den ska lyssna så att de lär sig att frukta Herren, er Gud, så länge ni lever i det land ni tar i besittning när ni går över Jordan.” Herren sa till Mose ”Tiden för din död närmar sig. Kalla till dig Josua och ställer sedan i uppenbarelsetältet så ska jag ge honom hans uppdrag. Mose och just Lyssna, himmel, när jag talar. Må jorden höra mina ord. Som strömmande regn är min lära, som daggen faller mina ord, som skurar över grönska, som duggregn över gräs. Herrens ära vill jag förkunna, Prisa vår Guds storhet. Han är vår klippa, hans verk är utan brist, hans vägar alltid de rätta. Han är en trofast Gud, fri från allt ont, han är rättfärdig och rättvis. Med tiden sveks han av sina barn, ett falskt och bakslut släkte. Är det så du lönar Herren, du vettlösa, dåraktiga folk, är han inte din fader och skapare, han som gjorde dig, som formade dig? Tänk på svunna tider, framfarna släktens år. Fråga din far, han kan berätta, de gamla, de vet att förklara. När den högste gav land åt folken och skilde dem från varandra, när han fördelade deras områden efter gudasönernas antal, då blev Jakob Herrens andel, Israel hans arv och egendom. Han fann honom i öknen, i den ödsliga, ylande ödemarken. Han gav honom värn och vård, skyddade honom som sin ögonsten. Som en örn lockar ungarna ur redet och sedan svävar över dem så bredde han ut sina vingar och bar honom på sin rygg. Herren ensam visade vägen. Ingen annan främmande gud. Han förde honom fram över landets höjder och lät honom äta av åkerns gröda. Mättade honom med honung från bergen, olja från flinthårda klippan grädde från korna, mjölk från fåren fett från lammen, baggar och bockar från barsan och det allra finaste vete. Druvans blod blev ditt vin. Jakob åt och blev mätt. Men när Jeshuron blev fet slog han bakut. Du blev fet, du blev tjock och stinn. Han övergav Gud sin skapare, förkastade sin räddande klippa. De retade hans svartsjuka med främmande gudar. De väckte hans vrede med vidrigheter. De offrade åt demoner som inte är gudar. Åt gudar som var okända för dem nya gudar som nyss hade kommit, obekanta för era fäder. Klippan, ditt ursprung försummade du, du glömde den gud som gav dig liv. I vrede över vad han såg förkastade Herren sina söner och döttrar. Han sa, jag ska dölja mitt ansikte, jag vill se hur det går för dem då, för detta svekfulla släkte, barn som ingen kan lita på. De retade mig med gudar som inte är gudar, väckte min vrede med sina beläten. Jag ska reta dem med ett folk som inte är ett folk, väcka deras vrede med vettvillingar. Min vrede har tänt en eld, en eld som tränger till dödsrikets djup. Den förtär jorden och dess Detta är den välsignelse som gudsmannen Mose gav israeliterna före sin död. Han sa, Herren kommer från Sinai. Från Seir går han upp över sitt folk. Från berget Paran träder han fram i glans. Han närmar sig från Kadersöknen. Han går längs Moabs branter. Du älskar stammarna och har alla heliga i din hand. Mose gav oss en lag. Jakobs församling är Herrens egendom. Han blev Jeshuruns konung när folkets hövdingar samlades, alla Israels stammar. Ruben ska leva och inte dö, men hans män ska inte bli många. Och om Juda sa han detta. Herre, hör Judas rop. Låt honom förenas med sitt folk som han har kämpat för. Hjälp honom mot hans fiender. Om Levi sa han, och Levi dina tomim, dina Orim och din trofaste, som du satte på prov i Massa och utmanade vid Meriva vattnet. Jag har aldrig sett dem, sa han om sin far och mor. Han kändes inte vid sina bröder och ville inte veta av sina barn. Nej, Levis stam har följt ditt ord och hållit förbundet med dig. De lär Jakob dina föreskrifter, de lär Israel din lag, de låter offerrök stiga till din näsa och lägger heloffret på ditt altare. Herre, välsigna hans kraft, låt allt han gör behaga dig. Krossa hans motståndares höfter, hans fiender ska inte resa sig igen. Om Benjamin sa han. Den Herren älskar lever i frid. Herren skyddar honom alltid. Han bor bland Benjamins kullar. Om Josef sa han Herren har väl välsignat hans land med rikedomar från himlen där ovan och från djupet som vilar där nedan med rikedomar som mognar i solen. Mose gick från Moabs hedar upp till berget Nebo högst uppe på Piska, som ligger mitt emot Jeriko och Herren visade honom hela landet Gilead ända till Dan hela Naftali Vidare Efraims och Manasses land och hela Judas land ända till havet i väster. Negevöknen och Jordanslätten, dalen där Jeriko, palmstaden, ligger och ända ner till Soar. Herren sa till honom, ”Detta är landet som jag med ed lovade Abraham, Isak och Jakob att ge åt deras efterkommande jag låter dig se det med dina egna ögon, men du kommer inte att gå över dit. Där i Moab dog Herrens tjänare Mose, så som Herren hade sagt. Han begravde honom i dalen mittemot Bet Pego,